det. Här och sån rabatt. Alla var i tid. Det gick verkligen inte. Alla var organiserade. Här och sån rabatt också. Det är ut den här. Ja, precis. Så får du 5% egentligen. Det, ja, det känns som att det är ganska behagligt. Och sen JAS till vilket land du nu kommer. I gånger. Är det 13 föreställningar? Lausers. Lausers och teknikers. Poop. Hej Marika. Hej. Hello. Do you want a fan? Hello one year. Din. Ja, hej. Och han håller i sina föreställningar. Det är ju otroligt vad man kan vara. Det får ju helt enkelt.